Bambis första år. Kaninen Stampe kom skuttande in i gläntan. Nu är det klart, nu är han här, ropade han. Den nya prinsen är född. En ny prins hoade ugglan där han satt på en gammal stubbe. Var är han? Skynda er, vi måste se honom. Följ mig, ropade Stampe. Det blev ett fladdrande med vingar och smattrande av lurviga tassar när alla djuren rusade efter Stampe. Snabbt som vinden ilade det fram bland träden för att få se den nyfödde prinsen. Djupt inne i skogen fann den lilla prinsen där han låg tätt intill sin mamma. Det fläckiga lilla rådjuret tittade på dem med stora förvånade ögon. Sedan sträckte han försiktigt på frambenen och försökte resa sig upp. Men benen sviktade och gled åt sidan. Den lille stackaren föll platt på magen. Han är lite darrig, tycker jag, säger Stampe till babyns mamma. Han ser inte ut som en prins precis. Vad ska han heta? Bambi, svarar mamman. Bambi reste sig upp igen. Den här gången lyckades han stå på benen. Mamman tittade stolt på honom. Framåt sommaren var Bambis ben längre och starkare och han var stor nog att gå på promenad med sin mamma. De gick långa turer och tittade på allt möjligt i den stora skogen. En dag kom Bambi till en grön äng. Där hoppade Stampe omkring och lekte med sina systrar. Kom Bambi, ropade Stampe, så hoppar vi över den här stammen. Bambi gjorde ihärdiga försök men han snubblade och föll pladask på nosen. Jag tror du behöver hopplektioner, sa Stampe. Jag ska visa dig så går det lätt. Stampe tog Bambi med sig till en plats där marken var täckt med blommor. Mitt bland blommorna stack en svartvit nos upp ur ett hål. Är det också en blomma? Svarade Bambi. En blomma? Nej, det är det rakt ur inte, sade Stampe. Det är en skunk. Du får gärna kalla mig blomma, sa den lilla skunken och klättrade upp på en sten. När Bambi sprang fram över ängen kom något med vackra fladdrande vingar och slog sig ner på hans svans. Titta, ropade Bambi. En sådan söt fågel. Det där är ingen fågel, sa Stampe. Det är ju en fjäril. Bambi kände sig så glad. Han sprang fortare och fortare. Rätt som det var kom han till en damm. Han tittade nyfiket ner i vattnet och där stod ett annat litet rådjur. Långsamt böjde sig Bambi ner för att gnugga nosen mot rådjuret. Plask! Han skakade på sig för att bli av med de iskalla vattendropparna. Sedan kikade han ner i vattnet igen och nu såg Bambi två rådjur. Det andra rådjuret stod bredvid honom. Hon sträckte fram ena benet mot Bambi. Så sa hon, hej, jag heter Falin. Bambi gick fram och nosade vänligt på henne. Kom, så springer vi i kapp, ropade Faline. Så sprang hon allt vad hon orkade och Bambi följde efter i full fart. Han var så glad över att han hade fått en lekkamrat till.
Sommardagarna ilade snabbt förbi och hösten kom. Bambi var ute och strövade med sin mamma. Luften var kylig och klar och löven skiftade i rött och guld. Vintern är på väg, sa Bambis mamma. Snart står träden kala, så kommer jägarna. Då måste det se upp väldigt noga. Uppe på en hög bergsknalle stod en stor ståtlig rådjurshane. Hans väldiga horn satte som en kungakrona på hans huvud. Bambi tittade beundrande på honom. Och vem är det? Frågade Bambi. Och varför tittar han så på mig? Det är din pappa, svarade Bambis mamma. Han är mycket modig och mycket klok. Han har levt dubbelt så länge som alla andra rådjuren i skogen. Och därför kallas han skogens första. Plötsligt hörde Bambi ett skarpt pang. En fågelflock flög förbi och ropade varningsord. Ekorrar, skunkar, kaniner och rådjur kom rusande förbi. Mamma, vad står på? Frågade Bambi. Fort, Bambi. Följ mig, svarar hans mamma. Vi är i fara. Här är jägare i skogen. Det sprang till sitt gömställe, djupt inne bland snåren. Bambi kröp tätt in till sin mamma. Båda två låg alldeles blickstilla. Ingen sa ett ljud. Från sitt gömställe kunde se två jägare med gevär. När en människa kommer in i skogen måste man alltid gömma sig, förklarar Bambis mamma. För det kan vara en jägare och då är vi alltid i fara. En mycket kylig morgon var marken täckt av kallt, av ett kallt vitt pulver. Mamma, vad är det där vita för något? Undrade Bambi. Det är snö, sa hans mamma. Nu har vintern kommit till slut. Hejsan Bambi, sa Stampe. Vad säger du om dammen nu? Bambi stirrade på den frusna dammen. Vad har hänt med vattnet, frågade han. Det har ett lock på sig. Det är is, sa Stampe. Det är så tjockt man kan gå på det. Kom, får du se. Bambi följde efter Stampe ut på isen. Först slank hans bakben isär. Sedan slank hans framben isär. Blir det nu skakis igen, frågade Stampe. Den lilla kaninen högg tag i Bambis bakben och försökte få honom att stå rakt upp igen. Is är så slinkigt, sade Bambi urskuldande. Tiden gick och snön försvann. Det var vår igen och Bambi hade vuxit och blivit större. Träden hade små gröna knoppar och friskt grönt gräs täckte marken. Både skunken Blomma och fru Vaktel hade ny familj. Bambi drog sig ner mot dammen för att se om isen var kvar. Där satt Stampe på en ihålig trästam. Bambi böjde sig ner över vattenspegeln. Men titta, ropade han till Stampe. Jag ser en bock med horn. Den bocken med horn är du, Bambi, sa Stampe. Du har vuxit under vintern. Bambi var så stolt över sina nya horn att han ville visa dem för Falin.
Men Fallin hade träffat en annan ung bock. Hej Bambi, sa hon. Detta är Ronno. Bambi blev väldigt arg. Vad hade ett främmande rådjur här att göra i hans del av skogen? Utan varning sänkte Ronno hornen och gick till anfall mot Bambi. Men Bambi reste sig på bakbenen och smällde till Ronno med hovarna. Han knuffade honom ner för backen. Och sedan gick han tillbaka till Fallin. Stolt förde Bambi ut Fallin på ängen. Uppe på bergets högsta topp stod det gamla rådjuret, skogens första, och tittade på sin son med gillande blickar. Bambi hade visat att han var ett modigt rådjur. Han skulle bli en bra efterträdare till skogens första. Slut.